En av de tydligaste klubbmakarfamiljerna var Ochterlones. Ochterlone, det är skotskt. Och den äldre brodern, han hette Willie. Han vann det Open Championship redan på 1800-talet. Han vann med 5 klubbor på Prestwick. Alla hans egna. Och han är nog den enda att vinna det Open med sina egna klubbor. Och den enda att vinna med bara 5 klubbor. Det är härligt. Och den här affären är fortfarande igång. Nu gör man lite mer moderna klubbor än denna. Men det går att spela med de här också. Hans yngre bror heter Lori Ochterlone. Jag träffade honom 1967 på ett besök. Vi blev goda vänner och han lovade att göra mig en driver då med ett stålskaft och 3 huvud. Men någonting kom emellan så det hann vi inte göra. Men det var en förtjusande person. Han vann US Open. Han åkte alltså till Amerika som många andra skotska klubbmakare och professionals och caddies för att hitta lyckan, framförallt kanske några dollar. Men Lori, han blev väldigt glad när jag skickade honom bilder som vi hade tagit av honom, lite texter, lite andra små saker, så han ville ge mig en gåva tillbaka. Så han skickade mig ett rart brev och en bok. Och boken var mycket känd, skriven av Horace Hutchinson som hette Golf helt enkelt. Och när jag tittar den här boken och går igenom den och allt, så ser jag på det sista bladet en stämpel där det står: denna bok tillhör biblioteket i St. Andrews. Men jag sa ingenting till honom. Jag skrev och tackade så mycket. Det var en fin gåva.